Yo Ey, voy a cantar check it algo. out, check it out, check it A out. huevo, sexy. Chica, boy, chica, Yes, a huevo. Ali, reflection. ska ingen prata om hur länge Devin har varit borta. Han bashar oss. Vad gör du? Han bara, jag bakar bara. Såg det. Min pappa han bara, ja men du kan ta bild ute. Så här, vet du, advertisa min restaurang. Så vi tar min iPad. Jag sätter hur vi vill. Back to my